went to. Hang on now. Come on, we're fighting this before you come. Thank you.
Jönköping hålls mellan den 13 och 15 maj Sveriges största blåsmusikfestival. Och den består av såna här marscher och den består av konserter och tävlingar och workshops. Vi ska börja med att träffa projektledaren. Det är ju då den största satsningen som Svensk Blåsmusikorganisation har gjort på 50 år ungefär. Vi har nämligen samarbetat flera organisationer och då är konceptet att unga ska träffa gamla, professionella ska träffa amatörer och tvärtom. Man ska höra dem som är bättre och bli inspirerad av dem. Varför har den hamnat den här festivalen i Jönköping? Länsmusiken här var väldigt intresserad av att jobba med sånt här. Och inte minst, i Jönköping finns en blåsmusikförening som organiserar 25 orkestrar i Jönköping. Dessa är våra frivilliga funktionärer. Och just det här konceptet att alla finns på ett ställe är lite speciellt då. Så har man inte det utomlands till exempel. Man kan tävla, man måste inte tävla. En av de här tävlingarna under den här tiden är i brassband. Och förra årets svenska mästare i brassbandsdel var Solna Brass. Och det är de som kommer här som ska försvara sin titel. Har ni varit lite nervösa? Ja, det är man ju alltid. Och det är dags för Solna Brass från Solna. Varsågoda. Speciell känsla det här att komma tillbaka och försvara sin titel på något sätt. Ja, det är ännu värre, tycker jag. Nej då, det är bara skojigt. Det är framförallt ett bra sätt att hålla ihop en grupp på. Du tror att ni vann igen? Hoppas det. Ja. Men jag trodde att Göteborg skulle vinna förra året och då vann vi. Men jag brukar tippa Göteborg. Ja. Nu sitter Brand Gay från England och Torbjörn Väremo. Vad gör du i vanliga fall? I vanliga fall är jag trumpetare i Göteborgs Operan. Ja. Har ni varit överens? Vi har varit överens, ja. Var det inget svårt alls? Nej, det är inte svårt. Det är det inte faktiskt. Nej. Det är man kan diskutera, men... Vad är det ni bedömer alltså? Vi bedömer intonation. Vi bedömer teknik,
dans. Vi bedömer musikaliskt uttryck. Och vi bedömer även visuellt, ordning och sådana där saker. Och presentation och val av program spelar också in. Vad jag förstår, så står det väl mellan Solna och Göteborg, va? Ja, det gjorde det. Det som avgjorde det var väl den tekniska skickligheten. Och sådana element som intonation och kontroll på instrumentet. Och vinnare i årets brassbandtävling blev alltså Göteborgs brassband.